12 och 83. Ekvationen för en linje är y är lika med negativ 4x plus b, vilket är talet b om linjen går igenom punkten 1 och 3. Ja, vi kan väl sätta in värdena. Y är 3 är lika med negativ 4 multiplicerar med 1 som är x plus b. Om vi adderar båda med 4, därför negativ 4 multiplicerar med 1 är negativ 4. Så att den här blir 0, allt den där är 0. Så har vi b är lika med 7. Där b är x är y är lika med negativ 4 multiplicerar med negativ 2 plus b. Den här är 6. Den här blir positiv 8 plus b. Så om vi subtrerar den med 8 båda led så att den blir 0. B är lika med negativ 2.